Ska du käka då? Vi skulle bara spara dem, eller hur? Ja, det där är din egen. Vi har de här tre. Tjena och välkomna till vår kanal Sky Blue. Idag ska vi prova olika chickenburgare från olika märke. Det första är från McDonald's, den andra är från Max och den sista är från Burger King. Vi ska ta en bit från varje chickenburgare. Vi ska ge till en person och den personen får gissa vilken märke det är, vilken chickenburgare och vilken märke det kommer i. Vi skulle testa på burgare, cheeseburgare. Men han äter inte kött, så vi struntar i det. Jonas, ska du säga något? Så vad ska jag säga? Jag vet någonting, inte. Bara, tror jag lite. Någonting, jag vet inte vad ska jag säga faktiskt. Okej. Let's do this. Okej, nu ska vi ta Wahid. Han ska blunda och vi ska ta olika chickenburgare. Vi ska blanda dem lite, ta en liten bit, ge till honom och han får gissa. Och han blir så här, om han lyckas med det, då får vi bjuda honom för mat. Ska vi testa alla samtidigt? Alltså jag kommer ge dig en bit, nästa en bit, okay, det blir show lite. Okay. Men om han lyckas, då kommer vi alla tre, jag menar. Yes, kanske två bitar det räcker. Två bitar, okej. Okay. Om han lyckas med två bitar, då kommer vi, då får vi bjuda honom till mat. Jag blir mästertester. Okej, okay, bra. Om han misslyckas, då får vi... Det kommer en straff kanske, säkert. Straff. Vi får bestämma efteråt. Ja, okej, okay, ska vi börja? Nu ska vi börja med att han ska först blunda. Ja, då blundar redan. Okej, okay, bra. Okej, okay, vi ska börja med första hamburgaren. John, är du redo? Yes, jag är redo. Jag ska blunda också. Ja. Du ska inte blunda. Bro! Jag först. Yes, först du. Vi ska prata om vilken hamburgare ska vi. Okej, okay, kör, kör. Blunda. Ska ni ge mig i sån här ställe, eller? Om du kollar, då får du... Här. Jag vet, den är McDonald's. Men jag vet, jag känner lukten. Den är McDonald's. Vad är det? Det är också jäkla gott. Den är halloumi. Det där var egen kyckling faktiskt. Vi köpte en liten extra halloumi. Vad är det? Halloumi? Okej, du får... Den är rätt, va? Ja, det var rätt. Men vi skulle bara prova honom. Det var inget... Vi skulle bara såhär driva honom. Alla märker skillnad mellan halloumi och kyckling. Ja, exakt. Det första var att... Ja, det är en lurig grej, alltså. Det är det för kyckling, alltså. Det... Okej. Du får blunda. Bit sen, alltså. Ge mig en liten bit. Ja. Den var okej, okay, alltså. Den smakade bra faktiskt. Okej, okay, du gillade den där? Gillade den faktiskt. Någon gång kommer jag köpa den igen. Bra. Bra, du gillade. Nej, så var det. Vad gör du? Nej, jag gjorde någonting konstigt. Ah, jag vet. Vilken? Jag fick inte kyckling. Okej, okay, ta. Nej, jag vet. Ja. Säg. En McDonald's. Är den rätt? Ja, det var rätt. McDonald's. Ah,
Okej, du får blunda igen. De två blir det svåraste. Jag tror. Men jag vet vilka är vilka. Jag tror det. Vänta. Vita kon. Rul. Får gissa nu. Snabbt, du snabbt, kom igen. Vad är det? Ah, den är Max. Max? Mm. Okej. Okay. Är den rätt? Jag vet inte. Säg! Nej, jag vet inte, du får vänta. Jag får vänta. Ja. Är det Max? Jag vet inte. Det är Max. Nej, du får vänta då. Jag biter allihopa. Kom igen. Om den ska vara Max, den andra ska vara... Vadå? Det är därför jag säger vänta. Vad gör du här? Okej. Säg då. Gissa, gissa. Ja. Max, McDonald, Burger King. Vilken? Den ska vara Max. Nej, den är Burger King. Den. Okej, okay, säg från början, säg det första var? Halloumi, McDonald, och sen Max, och sen, vad heter det, Burger King. Öppna. Det var fel faktiskt. Vadå? Halloumi, det var lätt, det var bara att så här, driva med honom. Det första var Mac, den andra var Burger King, den tredje var Max. Det bitade, jag var okej, okay, han kom att säga. Han likades, men till slut, du bara, nej, det var, jag sa fel. Nu är det Jons tur. Vi ska ge honom lite olika chickenburgare. John, jag sa John. Ja, exakt. Okej, fortsätt att ge mig hamburgare, jag är hungrig. Han är hungrig. Han är hungrig. Okej, vi skiss samma bror. Jag börjar direkt det första. Det är allting mörkt nu. Efter jag blundat så mycket. Jag var rädd alltså, på riktigt. Du lurade mig. Jag tar lite... Det är jättesvårt alltså. Är det? Ja. Okej. Vad tror du det var? Kanske Burger King. Kanske eller säkert. Okej. Okay. Du kan köra... Alla tre och så du får bestämma efter. Burger King. Har man kan smaken? Eller inte? Okej, vi får se. Vi tar den andra. Vi ska prova. Vi ska veta om han kommer lyckas. Eller inte lyckas. Ta den här biten. Tänk att du kommer så här efter varandra. När det är man blundar. Det känns... Det är mycket mat alltså i munnen. McDonald's och Max. Max eller McDonald's? Först är det Burger King, andra är det McDonald's, tredje är det Max. Okej, tredje, okay. Du fick inte tredje. Ja, du får blunda igen. Yes, men det är bara tre stycken. Okay, om jag vet, okay. Om jag vet den där första och andra, så jag vet tredje också. Okej, okay. Blunda. Han bara kör på. Oh,
Alltså det är väldigt mycket mat i munnen och så man kommer inte veta vilken det är. Det är lite lurigt alltså. Vilken det var? Max. Max, okej. Säg från början, det första. Men ge den andra. Burger King, McDonald's, Max. Okej, det var fel. Är tre fel? Nej, det första var rätt. Yes. Den andra var Max. Så tredje måste vara fel. Okej. Det är dags för mig faktiskt. Yes, jag ska prova olika hamburgare. Jag blundar. Då får ni ge mig vill du äta mycket? Det finns en skärf där med hamburgare kvar. Vill du äta mycket? Nej. Du får alla resten. Nej. Jag är inte hungrig faktiskt. Kör lite och sen resten vi grillar. Kastar. Eller, vi ska inte kasta mat. Lätt. Någon kan äta det. Yes. Vad är det för något? Tänk att jag är den sämsta. Jag tror att jag kommer inte lyckas med någon. Vänta. Lisa. Det är McDonald's. Okej, kör bara. Jag ska inte säga rätt eller fel. Ja. Grejen är, jag fick ingen kyckling i den, okej. Okay. Ja. Du fick kyckling, men var lite smal bara. Var det jag var snål? Okej. Okay. Din mun kändes inte. Det var kyckling. Kanske den var blå. Lisa, vad är det för något? Det är Max. Max. Jag har jobbat på Max, jag vet alla. Jag smakar på Max. Oj. Hittar du den rätta? Ge två gånger någonting. På riktigt. Yes. Eller du var inte klart? Ta. Du var klart. Yes. Varsågod. Säg nu. Det är Burger King. Yes, gissa, vad är den där tredje? Du behöver inte gissa. Vad är den där andra? Max. Andra det är Max. Och tredje det är Burger King. Du har bara första stämmer bra. Det är McDonald's. Och alla andra är fel. Yeah. Men du sa du jobbar i Max, det var verkligen dålig. Katastrof menar jag. Ja. Jag tror att äter inte kött. Yani du äter kött bara. Inte chicken. Ja, det är sant. Jag har alltid provat deras hamburgare, inte chickenburgare. Ja, det är den. Jag tror det var därför. Okej. Okay. Bra. Ingen av oss lyckades, men alltså var dålig. Ingen av oss lyckades. Jo, jag har du. Alla lyckades på en. Jag lyckades på tre. Jag tror att alla lyckades med den där McDonald's. McDonald's? Vad det är trashmat, bror. Vad är trashmat? Jag gillar inte du får bli mätt, det är mat. Eller hur? Om du blir mätt, den är mat. Du kan äta någonting annat också. Du kan äta... Okej, det är skitsamma, bror. Nu ska vi säga hej till våra... Hej, du säger nu? Hej. Okej. Yes. Okej, vi ska säga hej då till... Yes, tack för idag. Tack för idag. Han är stängd helt alltså. Kallas. Men subscribe våra kanal. Vi ska gå upp lite. Vi ska köra lite mer sån här. Men ja, du får ni ha det så bra då. Yes, ha det så bra då. Och subscribe, like, glöm inte det. Och kommentera också. Kommentera om ni har något. Tack så jättemycket att ni kollade på våra video. Hej då. Hallas. Alltså.